runway casting for a grumpy brand or a smiley brand? So it's a grumpy brand, yeah? Congratulations! Show me that Balenciaga look. Suddenly I'm dressed in something way less expensive. It's H&M! Yay! Balenciaga! And H&M! Balenciaga! And H&M! It looks paid for the tickets. Not bad, huh? So what do you do? I sell shit. The success of a luxury cruise mainly depends on you. I don't want to hear anybody saying no. It's always, yes, sir, yes, ma'am. I command you, enjoy the moment. No. No? No. What? You say no to me? No, no. Oh, so it's yes? Yeah, no. Yes? Going in. Yes! The saints. Do you think it's possible to wash them? I don't think that's possible, ma'am, because this is a motorized vessel. Yeah. So we don't have any sails. It was sails. Yes. Well, then, in that case, we will clean the sails. Yes. Of course. Yes. What the world needs now is love, sweet love. To love. That there's to love. Just too little love. A Russian capitalist. And an American communist. On a $250 million luxury yacht. The ship is going under. What the world needs now is love, sweet love. No, not just the song, but the really bad. This is really, really bad. Varsågoda. Erik, Carolina, Henrik. Underbart! Carolina Gynning, iförd pälstofflor för dagen. Du spelar väldigt roligt en troféfru. Ja, därav mina tofflor idag. Hur kändes det att få den frågan? Det kändes jättekul, måste jag säga. Inte mer med det. Utan ja, men du gör det väldigt, väldigt roligt. Du måste ha varit lockad, tänker jag. Ja, men jag var otroligt lockad att få jobba med Ruben. Jättespännande. Jag trodde först inte det var sant att han ville ha mig på en casting, men det var ju tydligen det. Så det var jättekul. Det var sant. Henrik, hej. Hej. Du är ju klippt och skuren för din roliga, tragiska karaktär. Ja, tack ska du ha. Förlåt. Hur mycket drömroll var det här för dig att få frågan om? Hur gick det till? Drömroll, ja, alltså, ja, Ruben, det var ju jätteroligt att Ruben ringde och frågade om jag ville vara med i filmen. Men sen så provade vi, provspelade och det tog lång tid och allt vad det var. Så att, och då blir det ju att man, om man jobbar så, då vill man ju ha det till slut. Så då blir det en drömroll. Mm. Så till slut då. Jag vet inte. Men... jag ser min roll i den här filmen mer att vara, så att säga, slaven som står på vagnen när Cesar Östlund åker in i Rom och säger memento mori. Kom ihåg att du är dödlig. Det är min, har varit min roll, eller hur? För Erik, vad säger du? Här borta jag. Hur kände ni... Nej, men Erik är lugn, det är inte lagt för honom än. Nej, hur kände ni för filmen när ni fick se den? Kom lite närmare. Jaha. Ja, men alltså, man blev ju jätteglatt överraskad, kände jag, när man fick se den. Ja, alltså, tyckte den, liksom, den var ännu bättre i verkligheten. Ja, det var den. Mm. Ni är komiska giganterna i den här filmen, kan man säga. Producenten då, Erik Hemmendorf, nu är din tur. Två guldpalmer i rad. Grattis, en applåd. Tack! Ja. Vad är det som gör att ni lyckas med det? För det första var det ju väldigt kul. Alltså, jag kan bara säga att en gång kan ju vara en slump, men nu känner vi oss ändå extremt, eller ändå rätt ödmjukt säkra på att två, det är liksom, då har vi gjort någonting. Men vad var frågan?
Ja, men det var bra svar. Hur tror ni det här temat då landar hos publiken nu när den ska ut på bred front och i samtiden? Svart komedi, bisarrt överflöd, klasshierarkier och så vidare. Ja, men du frågade liksom hur det går till. Jag tänker faktiskt att man har en målsättning som är liksom realistisk på något sätt för det man har gjort innan. Men sen är det faktiskt att man får jobba jättehårt och sen att man ser till att man jobbar med det som man jobbar jättemycket med den som man faktiskt har roligast med. Men sen är det då, även om de då är slavar, så är det fan med de roligaste, mest positiva, glada slavar som hur mycket liksom stryk de än får, så är det verkligen så här, yes sir. Nej, men det, så att det är liksom en... Aldrig och det är vi tacksamma för. Nej, men det är så. Det tog faktiskt... Det var faktiskt en liten pandemi som liksom alla hände vet, mitt Erik. I det här liksom, som skulle vara det största vi gjort. Och det, men tack vare faktiskt liksom, det här gänget så tror jag att det är så... Så skaffa ett grymt gäng. Ja. Ja, och det här temat då, frågeställningen, samtiden, vad tror ni om det här, varför det landar så väl i publiken? Eller kommer den göra det? Den här frågan om klass och svart komedi, om det. Men där vill jag svara. Ja, för okay. Grejen var så här, det vet man ju inte, man gör ju ändå bara filmer för man tycker det är den roligaste film man själv har sett. Men vi hade såna här förhandsvisningar i Cannes. Först var det för köpare som liksom absolut inte vill visa någonting med någonting, men i de här visningarna så var det så fullpackat och då ställde sig folk upp, så här, chefen för Mubi och Sony, de skrek så här, this is cinema! Och när vi var i Cannes, ni som var på premiären i Cannes, då hände det någonting som jag faktiskt inte trodde jag skulle få uppleva. Men mitt i visningen, i salongen, så börjar folk liksom heja på sitt lag i salongen, så de överröstar replikerna. Jättefint. Så det är som en fotbollsmatch eller tjurfättning. Och efter det, då tror jag att Ruben och jag sa så här, nu, fuck it, nu, det här, så här kul blir det kanske aldrig igen. Men nej, kanske det var inte. Den. Så att jag tror faktiskt att, jag vet att den kommer faktiskt gå ganska bra. Ja, men bra. Carolina och Henrik, de har mickar. Vad vill ni säga respektive höjdpunkt i filmen? Och er inspelning? Ja, alltså, ja, min höjdpunkt var faktiskt när jag åkte ner med Henrik till inspelningen. För vi hade så jävla kul. Ja, minns du det? Ja, det var skitroligt. Nej, men alltså det var ju pandemi. Alltså det var ju jättetråkigt allting. Och vi trodde inte ens att vi skulle komma hem från Grekland. Nej, just det. Och jag var gravid, det visste inte ens Henrik. Nej. Men jag mådde så jävla illa. Ja. Så att jag spydde på riktigt i filmen. Ja, vilket okej, inte så många kul. Vet. Bra. Nej. Så att, ja, det tror jag var min favorit. Ja, det var väldigt roligt. Resa. Henrik, vad var din höjdpunkt under filminspelningen? Ja, men det var och var i Grekland. Det var ju under pandemin, så vi fick ju inte lämna den här platsen, den här väldigt lilla byn som vi var i. Och det var ju skådespelare från och team från hela världen som var där, och att då sammansvetsas på det sättet, precis du pratade om, att det blev verkligen som ett gäng och en familj. Mm. Och när man kände att nu det här blir bra, man kände när man fick den känslan. Ja, vad fint. Ja. Och så får vi se dig i linne också i filmen. Det får ni. Kul! Rusa till biograferna, tack så mycket. Mycket för pengarna. Ja. Triangle of Sadness! Se den på bio, och vi tänker åka runt och besöka vänner och biograf och tvinga in dem som står bredvid, och alla borde göra det. Kom igen nu. Nu till... Sälj popcorn!